Vi har med oss Sirpa Franzén från Säkerhetspolisen. Tack så mycket Sirpa för att du är med oss här i TV4 Nätan Live. Vad kan du berätta, vad är det som pågår? Ja, det jag kan berätta nu här på morgonen det är att Säkerhetspolisen arbetar intensivt just nu för att bedöma information som har inkommit till oss. Och den är sådan att vi inte kan avfärda den utan vi jobbar vidare med den. Och det betyder att vi just nu hämtar in mer information och underrättelser. Vi vidtar en del åtgärder och samarbetar med våra partners både nationellt och internationellt. Vad är det för information? Och vilken typ av information det handlar om eller vilka uppgifter eller när den har kommit, det är sånt som jag inte kan gå in på. Man ska komma ihåg att en säkerhetstjänst får relativt ofta den här typen av information i all vår verksamhet. Ibland är den mer eller mindre osäker och ibland mer eller mindre konkret. Men just i det här fallet så har vi då som sagt bedömt att vi inte kan avfärda den. Och vi samarbetar framförallt väldigt tätt med polismyndigheten för att de så i sin tur ska kunna bedöma den och eventuellt vidta åtgärder på gator och torg. Rör det sig om ett terrorhot mot Sverige? Jag kan inte lämna någon information om vad uppgifterna handlar om. Men det jag kan säga är att just nu så påverkas inte terrorhotnivån utan den ligger kvar på en förhöjd nivå. Det finns ju uppgifter då om att svenska myndigheter ska ha fått information från irakisk säkerhetstjänst att det ska ha rest hit ett antal personer för att förbereda ett terrordåd eller genomföra ett terrordåd. Kan du säga någonting om det? Nej, som sagt. Jag ser att det florerar medieuppgifter av olika slag och rykten. Den typen av uppgifter uttalar vi oss inte om. Det handlar ju dels om att vi inte vill röja vad vi känner till för dem vi ska motverka. Och vi kan inte berätta några detaljer om vårt operativa arbete för då riskerar vi att störa det. Och också kanske i värsta fall utsätta andra för risk. Det som är viktigt att komma ihåg än en gång, vi får relativt ofta den här typen av information i en säkerhetstjänst och det är vårt jobb att arbeta och bedöma och gå till botten med såna här uppgifter. Och just nu så jobbar vi intensivt i vår stab med just den här informationen. Men uppenbarligen har den här uppgifterna ändå skiljer sig mot uppgifter ni då annars får eftersom ni har ändå gått vidare med det här. Det är inte helt ovanligt förekommande att vi går vidare med information som kommer till oss på olika sätt genom tips eller källor eller internationella partners. I det här fallet så har vi inte kunnat avfärda den men det är sånt som förekommer inom ramen för vårt arbete. Vad innebär ett sånt här så kallat stabsläge? Det betyder att vi arbetar i en samlad stab. Då har vi förutbestämda rutiner hur det arbetet ska gå till. Alla viktiga nyckelfunktioner sitter samlade i det och där inom staben sker all inhämtning, bearbetning och analys av information. Och alla åtgärder som vi vidtar eller operativt arbete koordineras inom ramen för den staben. Nu har ni ju då inte höjt terrorhotsnivån i Sverige, men hur jag tänker, ska jag vara rädd för att någonting är på gång? Ja, som allmänhet så behöver man inte tveka om att Sveriges polismyndigheter och först och främst Säkerhetspolisen och polismyndigheten inte kommer att tveka att agera om så skulle krävas eller vidta åtgärder där så skulle behövas. Och att vi har många andra nationella samarbetspartners i Sverige som får ta del av information, relevant information för att de också ska kunna jobba vidare med sina uppgifter och enligt sitt ansvar. Så säkerheten på gator och torg, det är, man ska följa polisens anvisningar om det finns sådana. Allmänt då, hur ser hotnivån, eller inte hotnivån, hur ser terrorhotet mot Sverige ut idag? Ja, hotnivån ligger opåverkad, som sagt. Den ligger på en förhöjd nivå. Sen när man pratar om terrorhot så är det ju någonting som vi ständigt bedömer olika uppgifter. Och det sker ju inom ramen för alla våra verksamheter att vi tittar på att upprätthålla svensk säkerhet och säkerhet i Sverige.
Så att specifikt prata om hur det ser ut just nu, det går inte att konkretisera utifrån bara en enda, på ett enda sätt. För att återgå till den här informationen som ni nu hanterar på olika sätt. Kan du säga när den inkom till er? Nej, uppgifter om vad och varifrån eller när den har inkommit, det är också sånt som skulle kunna röja uppgifter som motverkar vårt goda operativa arbete. Så att, det kan jag inte heller gå in på. Det finns uppgifter om att ni ska skicka personal till Irak. Vad kan du säga om det? Det har jag ingen information att lämna om. Hur arbetar ni vidare närmast nu då? Ja, det är som sagt det här stabsarbetet som fortsätter där vi arbetar samlat och i tätt samarbete med polismyndigheten. Och jag vill än en gång poängtera att det här är det arbete som säkerhetstjänsten gör varje dag, att vi bedömer den här typen av information. Tack så mycket, Sirpa Fransén, presschef på Säpo. En fråga till kanske, Sirpa. Kan vi förvänta oss någon mer information från er under dagen? Nej, jag har ingen prognos för det just nu, hur det kommer att se ut. Men vi finns ju tillgängliga för frågor. Ja, det jag tänkte, om det kan bli någon presskonferens eller någon mer allmän information av den typen. Nej, det finns inget sånt planerat. Men vi har lagt ut det. Det finns en webbtext på vår webbplats, säkerhetspolisen.se.